ljusen här. Vem är de där ljusen för? Jo, det är för Camilla, för hon fyller 29 år idag. Jaha. Och hon var född alltså en och en halv timme, en timme och 42 minuter sen. För 29 år sedan. Och vad är det för år idag då? 1999. Mm. Och då föddes hon på Women's Hospital Crown Street. Och på den tiden var det ett sjukhus som var berömt för sina specialister. Och här har du lagat lite svensk mat. Ja, det är nog svensk mat som börjar på G, alltså grekisk. Nu ringer jag på dörren. Kan vi släcka? Ja, kan vi öppna kanske, ser vi den där? Ja, tänd i hallen. Kan vi se, ja. Tänd i hallen. Kan vi tända här, se om det kan tända svara. Hej, välkomna! Hej! Oj, vad glad de ser ut. Hej, det är väl Tola? Vi behöver inte, det är väl Tola, nu typ inte. Här på jag. Hej! Hej! Kan vi välkomna? Ja! Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to lilla Camilla, happy birthday to you. Hip hip hooray, hip hip hooray, hip hip hooray. For she's a jolly good fellow, for she's a jolly good fellow, for she's a jolly good fellow, as I say all of us. Hip hip hooray, hooray, hooray. Tack, thank you. Pappa fråga vad just när vem de var för. Det var någon som var född för 29 år sedan och en timme och vad sa vi, 40 minuter någonting, 45 minuter, 42 minuter sedan. Vad är det? Ja, hon är som spelar. Vad så vänliga. Kom in. Hur är det? Ja. Huvud. Ja. Oh. Mm. Ja. Då har du verkligen se min mål på mindre. Nej. Eller jag har hört, läst om det. Jag har sett filmen länge sedan. De vet inte vad. Vilka är Nolly Nimi? Anna Falk. Ja. Han har sagt att Solly här. Han åttar i namnet Anna Andersson. Ja. Han bor i Amerika. Sikko vilken kunde ha koden i lighter sinne missa minnet av. Det var att hon var en big bluff. No mitä se oli? Ei se ollut hän. Ei kuulu ollenkaan siihen. Missä ne tiesi sen? Ja ne ottaa. Vai heitä tiedä? Jag får vara utan. Varför? Jag hittar inte. Enkel tulipan på bemärkelsedag. Jag har den äran, jag har den äran att gratulera. Hej, tack. Hej.
Hej, vad är det? Hej! Hej! Titta! Jag sitter. Wow! Hallå! Hej! Välkomna! Välkomna! Vad fint det här! Wow! That's dream life! Is it? Ja! Oj, vad fina, that's millennium design. Mycket fina. Vad fint. Och den får du från oss och Audi. Det är från mormor och pappa och mamma. Camilla. Eller så mormor ritar jag mig. Den ska ha vatten varje dag för en blomma. Jaha. Bra droppe. Vad fin den är. Tycker du om det? Ja. Wow. Vad mycket du har gjort. Ja. Åh, jämt! Titta på den maten. Man lägger att då... Och så är det som en rulla. Kanske ja. Hon har gjort underlägg. Mina lekar. Jag sitter inte i en papper i hulet. Jag sitter med någonting i en rosor. Rosetti. Ja. Det är något fel. Happy birthday to you. Happy birthday. Så, varsågvänliga. Du, jaha. Varsågvänliga, sitt pappa. Jag bara ska ta ut något. Happy birthday to Camilla. Happy birthday to you. Hip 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 hooray. Hip hip hooray. Hip hip hooray. Åh, tack. Får du blåsa ut dem, Camilla? Jag ska vi tända dem. Vi hann inte tända alla, för när vi tände dem så brann de ner alla. Men det går att fixa. Vet du vad? Tände. Men är det så att det är brännad duk? Nej. Med en enkel tulipan på bemärkelsedagen. Vi har den äran, vi har den äran att gratulera. Med en enkel jordgubbe. Är det nyss om mig? Ja, jag orkar inte dricka. Men Camilla, det är nyss om mig. Wrinkles. Vad skarpt det är. Jag har en konstig ansiktsform. Titta här. It's like a solid chunk. Så här står jag och tittar. Oj. Fitta på min skinn jämfört med Camilla, så får Camilla se vad fin hyd hon har. It's like a cave. Vad fina näsborrar Camilla har. För jag har världens konstigaste näsborrar. Camilla snygga. Kul, får jag se mina näsborrar också? Jag gör för att med Camillas. Jag ser till på Camillas. Ja, du ser vad jag menar. Mina långa. Mm. Ja, det är faktiskt så mycket. Som en gris. Du har mycket mörkare. Jag vill ju också det här ljuset. Jag var faktiskt så rynkig som jag just a month wage. Vad är den? Du kan inte göra ett öga olika effekt. Gentle breeze. Vad man han har fått sån här. Jag. Vad fin du är, Camilla. Ta ett sin här på min tutte, tack. Är det inte? Jag ja, det var din tutte. Ja.